så småningom kanske får vi hoppas känd signaturmelodi. Och vem hittar vi i vår veckoligen återkommande premiär? Jo, Lollo Asplund, välkommen. Lollo, jag har tagit mig friheten att tjuvtitta lite i tidningar om dig, och det står så här att poptrubaduren med självhäftande låtar och rutinerad artist med raka visor. Kan du ställa upp på det här bakom rubrikerna, eller ska vi berätta ordentligt från början hur det egentligen var? Nej, men jag ställer upp på det. Det är förstås väldigt roligt att göra också. Det är det. Hur börjar det alltihopa? Ja, det börjar med hur det börjar. Det är egentligen inte börjat än, hoppas jag. Här är ett steg på vägen. Du känner det som en uppförsbacke fortfarande? Ja, det gör jag verkligen. Liksom första stora grejen ändå på något sätt. Du har sagt så här till någon att du ska vänta med att göra skiva. Du, även fast någon skulle fråga, vad kommer det sig? Jo, det är sant. Det beror på att jag kör liksom så splittrade stilar just nu. Det är en sån här stil som jag kör ikväll, och sen kör jag rätt så mycket visor också. Och det är svårt att få de där två tillsammans på något sätt till något eget. Så jag vill vänta lite grann tills jag kan det. Vad ska du bjuda på nu? Nu ska jag spela en poplåt, kan man säga, som handlar om hur det känns när man står här och tittar på alla människor här ute i publiken. Och jag står här på scen alldeles ensam. Nu är jag inte alldeles ensam idag. Här är massor med folk bakom, men i vanliga fall så är jag alldeles ensam. Och då känns det ungefär så här som du gör i den här låten. Den heter Här står jag som en annan docka. Okej. Okay. För dig. Men glöden som glimmar kan du ej ta fel på, och solen värmer mig. Här står jag som en annan docka och hoppas att du hör på. Fast du behöver vare sig le eller bocka, jag spelar allt ändå. Drömmarna jag väver, tankarna jag kvävde, ryms i denna sång. Bägaren flödar över, tusen lyckoklöver bär jag i mitt fång. Jag har varit tyst så länge nu, min penna har varit slö och trubbig. Men nu så ser jag klart, nu tar jag åter fart. Dunkla former håller mig tillbaks. Jag spelar för att andas, morgondagen randas, att leda en ny fas. Och kan du känna vibrationerna, är vi en liten bit på vägen. Och när vi sen ser klart, då tar vi åter fart. Om ingenting oss stör, som glimmar kan du ej ta fel på, och solen värmer mig.
ta fel.